Har vi någonting tillsammans som vi köper ut dig snart? Det kan ju nog plocka fram, ja. Det är inget bestämt. Nej. Jag har kollat mig där riktigt nu. Det har varit väldigt tydligt. Erik, du tar in lite där. Ja, vi ska ju ta på den här bordet. Den här ska vi hålla ordning på, så han hör till hur den kommer. Thank you.
blivit ombedd att hälsa alla välkomna. Det tänkte jag göra genom att läsa en grej som skrevs för 4 år sedan, alltså 2018. Det var ju 4 år sedan. Och det här skrevs, det var jag som skrev det förresten. Läsa det. Helt kort, lite oroliga. I trakterna runt Nora Linde och Gytorps vik i Dalkarsberg är Örjan Jansson en bekant dansprofil. Han är med bland, han är med i bland annat Gytorps dansgille. Och ofta hittar man hans namn på mejlsajten Örebro Folk i samband med annonser för dansarrangemang i området. Han hade sedan gammalt en idé om att ordna en träff för spelmän i Dalkarsberg. I våras, alltså det var våren 2018, redaktionens anmärkning då, då mognade tanken från idé till verklighet och han bestämde sig för att våga försöka samla ett gäng spelmän till en spelträff i Dalkarsberg. Namnet Det låter i berge skulle från början vara Det låter konstigt i berge. För gick man ju och knackade i berget för att känna var malmen fanns. Nu vart det musik istället, sade Örjan. Träffen inleddes med spelmansdog och lite allspel som på en spelmansstämma. Redan efter någon låt brakade ovädret lös. Så ser vi hur det går idag. Det blev sommarens första riktiga åskväder med skyfall. Vi som var där tog vår tillflykt till Smedjan. Som vi nu har där inne. Fantastiskt. En för ändamålet mycket stämningsfull och lagom stor lokal. Elen försvann för en stund men kom snart tillbaka. Det har hänt sedan dess också. På vägen finns en utställning med planscher och gamla spelmän från trakten och det har funnits storheter, konstaterade Örjan. Och det var det. Det här var alltså 2018, 4 år sedan. Det här är då den femte gången vi träffas här. Och jag kommer ihåg, Örjan, visst var det så här att vi pratade om, ska vi vara i Smeden eller ska vi vara i Folkets Park? Är det bra att lägga det i anslutning till Vikers kulturvecka, som det kanske hette då också? Och så blev det ju. Det här är inledningen på Vikers kulturvecka och det är i Smedjan. Och under året, alltså sen sist, så har det här utrymmet som förut var inomhusutrymmet då utvidgats med då musealt nästan. Ja. Fantastiskt. Om vi applåderar Örjan nu så ja, kanske han kommer fram och så kan han berätta vad som kommer att hända idag om det blir som han vill. Ja. Jag får först och främst ta med hatten för musikanterna. Fantastisk musik. Jag måste studera. Det är så mycket vackra ord så jag tror inte omkommer. Men hur som helst, det måste ju till det praktiska. Det finns en toalett där borta, nere i skogen. Det sitter en liten träskylt som visar vad det är. Jag har ställt upp handsprit och munskydd där för de som vill ha. Det är ju idag inte ett måste, men att det är ju många som gör det i förekommande syfte. För att vi har ju den här pandemin på gång igen. Och det vill vi ju inte smitta varandra med. Tack, hjärtligt välkomna är ni naturligtvis. Jag tycker det är kul att se så mycket folk. Min dröm hade ju varit att få vara där ute. Men det här gick ju väldigt bra. Det hördes väldigt bra. Att, så är det. Andra praktiska frågor, det är ju, det finns ett museum här uppe med lite gamla grejer och så här som ni gärna får gå och titta på. Men ni ska inte bära någonting mer där uppifrån och ner och ut.
bara för att det råkar vara värt några kronor. Det är ju också så att vi gjorde i ordning den här delen inne här i höstas efter vi hade haft stämman i fjol. Och var in det här gruset, för förut var det ju bara kolstid på backen. Det var ju kolsvart när man gick in och ut. Så därför har vi friskat upp det lite grann. Och det gör ju att vi får lite torrare miljö där inne. Och så sent som förra veckan var vi här och rensade bort en massa virke som var undanställt och gömt. Så att vi fick fram den här gamla brandsprutan bland annat som är dubbelkommando på. Man sa att man använde i slutet på 1800 och så. För att inte ha någon annan. Så att titta er gärna omkring. Och har ni frågor angående bilden och den biten så svarar jag gärna på det. Jag kan inte allt, men jag kan vara det. Jag kom ju själv inte hit från 54. Så att, men det är en gammal gruvby. Och därmed ska ju det också bevara så mycket det går. Men för att ni ska få mera kött på benen så finns det kulturveckan nu till veckan som kommer. Det är rundtur i byn här på måndag. Och då åker man bara hit i en viss tid. Jag kommer inte ihåg vad det var, men det står på programmet som sitter på vägen där. Och sen är det olika aktiviteter hela veckan. Med höjdpunkten då. För då kommer Sten och Stanley hit och ska konkurrera med dem här. Och det går ju inte. Eller hur? Nej. Så tack för mig. Och välkomna allihop. Jeanette Lindmark, spelledare. Ja, så är det. Ja, det är bra. Jag är gammal förbundsordförande i Örebro länsfolkningsstyrelsen. Ja, då ska vi fortsätta med Vals från Skrekahyttan. Det är ju väldigt, väldigt lokalt. Det är ett vegetarianskubben. Det är en
smedeslås efter den kände riksdagsmannen Karl-Erik Hartman som kom från Kilsbergen och flyttade upp till Bonn och hoppade. Det är en låt som man traggade medan man jobbade i smedjan. Du får säga att det var här. Thank you.
tack till Jeanette. Ett stort tack till Erik för det fina talet. Jag tycker nog, visst kan ni väl klämma till med en liten extra låt. Något som ni spelar på alla spel man sen. Och hittar ni en långtid? Ja. Men annars får ni ju stå där vart ett hörn bort.
Men det finns ju en annan buss utanför. Så hjärtligt välkomna. Tack för idag. Så här långt. Jag tror att jag inte sa att jag skulle spela i cirka 10 minuter. Det är felan, så att du får bli med själv.
Jag tänker att jag valde det, men då då?
Kajsa, men jag förstår, där. Och Johnny står där. Och han är, har vi ju känt som förut. Och står där. Så hjärtligt välkomna. Thank you.
Det här är nu det eminenta Bergslaget som består av dessa med spelmän. Plus två gånger så många till som inte är här idag. Ja, men då är det ju fel av er. Nej, men hjärtligt välkomna av att spela. Och jag hoppas att det blir fin musik. Det gör det. Ja, men då så, så får vi. Då får vi låta de spelarna. Ska spela en bra lite bakom. Nej, det är bra. Nej, då håller vi en annan. Vad är det? Det är ja, alla som heter Birgitta. Precis.
Det enda man fick höra på gården, det var ju när mormor sjöng salver. Och
Hennes bror, han kunde gnägga som en häst och skrika som en gris. Och storfar, han hade varit på sjön så han kunde läsa fräcka sjömansvisor. Men mormors far, han var ju predikant så han var väldigt noga med moralen då. Vad som gick an på det. Och morfar, han var ju modern så att han tog hem en radio när de fick elektrisk. Och då när de fick radio, då fick de ju höra oj, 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 är det så där musiklåter? Då tystnade allihop. Och nu för tiden ser folk på tv mer än vi arbetar. Mer än 40 timmar i veckan så är snittet på att titta på tv. Så, om ni tycker att det är bra med vanlig musik som folk kan göra här, så stäng av tvn och lär er med en visa. Yes. Men nu ska det här är ju alltså ett durspel och det durspel det beror ju på att alla toner finns inte med som är på piano utan bara de vita tangenterna på piano. Men det går ju att spela i moll ändå så jag tänkte jag spela en polska. Eller två, jag vet inte, får se vad det blir då. I moll. Thank you.
körde var de ganska lika de här låtarna. De påminner ju lite om varandra. Och Johan, eller Olle och Gert. De anklagade varandra för låtstöld. Och de var så sura på varandra så att när de var med på ett bröllop i kyrkan och skulle gå bredvid varandra i frammarschen. Ja. Det var det som att det var onda ögat eller blixter som gick. Och så spelade de, skulle de spela varsin låt, då spelade de den ena och den andra. Det var en stor saga i kyrkan. Men det var ju så för det var ju så viktigt att vara upphovsman på en låt och så att det handlade mycket om pengar. Att man, det var ju levebröd för många, så det var ju samma som konkurrens mellan företagen idag. Inga snälla ord om konkurrenserna. Om varandra. Men då ska jag avsluta med en låt som ni känner igen. Det är sån där som nästan alla kan. Jag tänkte spela lite Kaskoga och Kaskoga Bergslag som Nora. Jag ska börja med en polska som på ett trosvis kom från 1800-talet efter en Ekengren från Kedjeåsen. Ja, ja. Thank you.
sen tänkte jag på att spela spelkulas brudmarsch efter grusen. Upptecknade utav Bergvin, Villa Bergvin. Oj. Jag ska få spela en norrsutna låt till en vals. En vals som heter Karl Kortskog.
Thank you.